Jag ska förklara nyttan med digitalisering, för hur hör detta ihop, eh, livbojar och Internet of things? Jag brukar prata en del om det här. Och, eh, man kan säga så här att man kan digitalisera väldigt, väldigt mycket. Det går att göra med, som i vårt fall, en, eh, först en e-handel som är kopplad via API till affärssystemet. Eh, man lägger allting på en molntjänst där man har databaser, servrar, hemsidematerial, alla bilder och filmer och allting sånt och, eh, och att Man då kan ha kopplat detta till en Ipad, till en app på en Ipad. Eh, det, här, det här är komplicerat, och det är mycket att göra. och Det är ett stort långt arbete som man får förbereda. Men man får inte glömma nyttan med det. för att göra så att man effektiviserar beställningsflöde, ger kunderna möjlighet att uppdatera sin utrustning, se till så att den är på rätt ställe, ifrågasätta, skapa ett förbättringsarbete, mäta tillgänglighet och mäta hur, hur man sköter själva inventering, bestyckning, utbyte och allting som är runt omkring och få det digitalt. Då kan man många gånger få data som man kanske inte riktigt tänkte på från början, där man kan följa flödena eller se mönster, till exempel. Säg att det är, eh, kanske är runt speciella datum på året så försvinner en del utrustning Säg att det försvinner en hake, en stege eller en livboj vid precis samma tillfällen hela tiden. Då kan man se det i statistiken. Och vad kan man göra åt det? då? Jo, då skulle man till exempel kunna beställa produkter i förväg, så att man till exempel har sin boj med unika märkningen på, några extra varianter hemma eller några extra hakar och stegar. Allt för att i slutändan kunna ha, ha livräddningsplatsen uppdaterad och funktion. Eh, 100 i. Så lite... Nertid som möjligt, kan man säga. För visst är det hemskt om en boj försvinner och sen tar det flera veckor eller månader innan den kommer tillbaka igen. Det här vill vi underlätta för kunden. Och Genom den digitala satsningen som vi har gjort så har vi faktiskt nått den nyttan att kunden har en möjlighet att se mönster och kunna nyttja de här mönsterna genom att skapa ett förbättringsarbete och åskådliggöra. När det försvinner För om man inventerar platsen med vår Ipad och appen, så får man reda på det på mina hems alltså min sida, till exempel på, på vår hemsida. Där man går in på sitt konto Så kan man följa mönsterna och följa ordrar och sånt också. Det här var en sammanfattning av nyttan av vår satsning.